Varmt, varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Per Bolund. Tack så jättemycket. Roligt att ha dig här. Mm, det känns väldigt kul. Jag tänkte, jag såg det på din kavaj nu. Så här. Du har en Sverigeflagga där. Ja. Brukar du ha en Sverigeflagga på kavajen? I vanliga fall så har vi ju mer av partisymboler. Men nu när det har varit en kris i Sverige och är fortfarande, så känns det viktigt att visa på att nu lägger vi partipolitiken åt sidan. Nu är det Sverige som gäller. Nu ska vi rädda Sverige och svenska jobb och alla människoliv vi kan. Då låg det en större tanke bakom den. Ja, men jag tycker att det är viktigt att vi kan samla oss och faktiskt, när Sverige är i kris, då måste vi också kunna samarbeta och hitta vägarna gemensamt. Mm. Och vi ska prata mycket om det också. Och jag tänkte gå in på bara en sak som du och jag har gemensamt. Vi har säkert flera saker, men en av dem var att den vanligaste googlingen på dig är att du är 1,93 och jag själv är också 1,93. Ja. Men sen är en annan vanlig googling på dig är ju din kropp. Och då tänkte jag så här direkt, och sen när man klickar på den så kommer det upp en träningsbild när du springer där och man ser lite bra armar och så. Hur lägger du upp din träning? Hur tar du hand om dig själv? Ja, det är ju, för mig är det otroligt viktigt, och jag har märkt också att när jag lägger ner lite tid på träning så jag ger det så mycket tillbaka. Det gör att man orkar så mycket mer i arbetet och orkar hålla ångan uppe. Så att, det har verkligen varit ett sätt för mig att klara trycket och se till så att man kan prestera. Men jag skulle säga att grunden i mitt tränande, det är ju att jag cyklar till och från jobbet varje dag. Så att det är ju en grundkondition som dessutom ger lite tid för eftertanke. Man kan fundera över det som kommer att hända under dagen och det som har hänt när man cyklar tillbaka. Och dessutom så gör man ju en miljöinsats också när man tar cykeln till jobbet. Så att det har ju varit fantastiskt bra, tycker jag. Ge lite frisk luft och nya möjligheter att få nya tankar. Men sen när jag väl kommer till jobbet... Cyklar även om det regnar? Alltså om det är spöregn och så? Om det regnar, om det är 20 minusgrader i snöstorm, så cyklar året runt. Så att det är väl också viktigt att faktiskt bestämma sig och sen hålla i och inte ge sig bara för att det är dåligt väder just den dagen. Nej, i Sverige kan man inte ha den inställningen att jag mår bara bra när det är bra väder, för att vi är inte det bästa klimatet för att ha bra väder. Nej, då har man en del att klaga på. Utan det gäller ju att faktiskt se att det går att cykla oavsett vilket väder det är. Och har man schyssta dubbdäck på vintern så går det faktiskt att åka både säkert och snabbt också. Så att det har faktiskt funkat väldigt bra. Jag har cyklat i många år nu, året runt, och det är många som tycker att det är konstigt eller är överraskande och sånt där, men för mig har det verkligen bara varit positivt. Hur länge tar det? 40 minuter? Eller en timme? Eller? Nej, jag har väl lite mer än en mil i varje riktning, så det brukar ta på sommaren lite mindre än en halvtimme och på vintern lite mer än en halvtimme. Ja, starkt. Mm. Men sen är ju fördelen att när jag väl sen kommer till jobbet så är jag ju redan uppvärmd. Så då kan man ju också springa ner på gymmet och köra ett snabbt träningspass. Mm. Då kan man riva av det på en ganska kort tid och ändå gå igenom det mesta av kroppen. Jag tror du skulle säga att då är jag redan uppvärmd, så du kommer in i förhandlingarna direkt in med Jim Åkesson, Stefan Löfven och kan... Ja, men det skulle jag faktiskt också säga är en fördel. Att, jag märker ju när jag kommer in där lite rosig om kinden efter att ha cyklat, så tror jag att jag är lite extra syresatt i hjärnan och kan verkligen gå igång på en gång. Mm. Hur är det med stressen för dig? För du har ju verkligen ett sånt jobb. Jag ska bara läsa dina titlar. Finansmarknadsminister och bostadsminister och biträdande finansminister. Men sen är du också språkrör för Miljöpartiet. Och det är ju bara nu en... Det är en riktigt redig meritlista. Och jag tänker bara så här, bostadsminister, dubbel heltid. Biträdande finansminister, ja, det är nog en gäng mejl som dimper ner där också. Språkrör Miljöpartiet. Finansmarknadsminister, alltså det är ju, alltså, det är mycket att göra, antar jag. Det finns en hel del att bita i varje dag, absolut. Hur mycket lägger du på allting och hur är det gjort? Kan man ha hur många ministertitlar som helst? Det där är ju någonting som man bestämmer tillsammans med statsministern, och det är ju inte så ovanligt att man har några olika saker under sin portfölj. Han är snål, Stefan. Då blir det istället att han, istället för att ta fyra olika minister, så trycker han in att samma person får... Ja, men han har uppenbarligen sett att jag klarar av att göra många uppgifter, så att det tycker jag är ju hedrande, måste jag säga. Men vi har ju till exempel demokratiministern som också har ansvar för idrottsfrågor, och det är ju inte så ovanligt att man ändå har flera olika ansvarsområden inom sina portföljer. För mig så måste jag säga att jag tycker att den sammansättningen som jag har nu är fantastiskt bra, för att
finansmarknaden är ju avgörande på så många sätt för att vi ska ha ett välfungerande samhälle. Vi vet ju alla vad som händer när finansmarknaden inte fungerar, när vi hamnar i en kris. Då blir det verkligen, det lamslår samhället, och inte minst bostadsmarknaden. Det vet vi ju att den är beroende av att man kan få lån för att sätta igång sina husbyggen. Alla vi som ska köpa en bostad måste ju kunna få tillgång till bostadslån. Och där vet vi också att bostadsmarknaden, när den inte fungerar, om den hamnar i en kris, så brukar det ofta också fortplanta sig över till finansmarknaden och göra att även banker och andra institut hamnar i stora problem. Så på det sättet så hänger de här två väldigt väl samman, och jag tycker att det är en gyllene portfölj. Jag läste bara precis innan jag kom hit. Vi är inne i så tankar också på att sälja och köpa sådana bitar och varit på visning, och då läste jag att det var bara någon rubrik så här: bostadsmarknaden rasar. Stora. Hur ser du på bostadsmarknaden kopplat till corona? Ja, det är ju kommande såklart 2-3 åren. Ja, men det är ingen snack om att det finns en osäkerhet, och det är ju mycket för att vi inte kan förutsäga hur snabbt kommer den här krisen att gå över, när har vi kontroll på smittan och hur stora blir efterverkningarna på ekonomin efter coronasmittan. Men det som är glädjande än så länge är ju att vi inte har sett några stora effekter på bostadsmarknaden så här långt. Det är en liten nedgång i priserna, vilket ju inte är jättemärkligt. När människor står inför ett av sitt livs största ekonomiska beslut, så vill man ju gärna känna lite ekonomisk trygghet och veta vad som väntar. Så att folk nu är lite avvaktande när ekonomin är lite grann i gungning, det kan jag ha förståelse för. Men samtidigt så är det ju självklart så också att bostadsbehoven finns ju kvar. Får man barn, bildar en större familj, ja, men då har man ju behov av att ha ett boende som passar för den situationen man är i. Så att det underliggande behovet gör ju också att det hela tiden finns en efterfrågan på marknaden. Så att jag tror ändå att jag skulle inte bli förvånad om det blir en sättning, att priserna kommer att gå ner något. Men jag tror inte att det kommer att bli någon dramatiskt fall, eller att det kommer att bli någon extrem förändring, särskilt inte på kort tid. När tror du att den här sättningen skulle kunna ske? Är det oktober? Är det början av nästa år? Eller? Nej, dina erfarenheter, om du bara skulle... Ja, min erfarenhet är nog att det som händer i den vanliga ekonomin när vi får en ökande arbetslöshet som vi har nu på grund av coronaviruset, och när det finns en osäkerhet i ekonomin, då kommer det ganska snabbt att också gå över till bostadsmarknaden och ge effekter där också. Just för att det är så stora investeringar som vi gör när vi går in på bostadsmarknaden. Så har man då en möjlighet att fundera ett varv extra, att kanske skjuta på ett beslut, så tror jag att det finns en hel del som gör det. Men vi har ju inte sett några dramatiska effekter, och fortfarande så finns det ju uppenbarligen en tilltro till svensk ekonomi, och många som ändå nu faktiskt går in och gör sina bostadsaffärer. Så att jag tror att vi kommer inte se någon dramatisk förändring, i alla fall inte i det korta loppet. Och vad menas med korta loppet? Ja, då tänker jag närmaste månaderna. Nu har vi fått siffror för mars och april, och de visar ju på att det är lite mer avvaktande, tar lite längre tid att sälja. Det kan ju i många fall faktiskt vara bra, att man inte känner sig pressad att fatta ett sånt stort beslut med bara några ibland timmars varsel, utan man faktiskt har en chans att tänka efter och se till så att man har de ekonomiska resurserna också. Så att på vissa sätt kan man till och med säga att bostadsmarknaden kanske kan fungera bättre när det inte är lika hårt tryck som det har varit under de senaste åren. Okej, och ett år framöver? Ja, där, då, man vet ju inte självklart, men jag gör nog mer vad du skulle tro, gör man i kyrkan brukar många säga, men vad du skulle tro. Mm. När vi återhämtat oss från det här, kommer vi att återhämta oss? Arbetslösheten stiger väldigt kraftfullt. Mm. Ja, men, en av de vanligaste frågorna, när är vi tillbaka? Precis. Och hur hård smäll kommer det bli på Sveriges ekonomi på det? Mm. Det är många frågor, men du kan inte prata lite allmänt om det här och hur du ser på det? Ja, det är många frågor och få säkra svar. Det är ju bara att erkänna att så är det. Och det är ju för att det är så många olika frågor som vi behöver svar på. Det är ju dels från epidemiologerna. Vad händer med smittan? Kommer viruset att klinga av? Kommer vi att se färre och färre som blir sjuka och dör? Och sen också vilka effekterna blir på ekonomin långsiktigt. Men det är ju ett allvarligt läge i svensk ekonomi. Det går inte att säga någonting annat. Vi pratar om en arbetslöshet som kommer komma upp mot 10%, kanske uppåt 15 till och med. Vissa säger 20, men du tror på 15 eller?
Ja, det beror ju också på att vi har gjort väldigt stora insatser från regeringen. Hade vi inte gjort det, då hade vi nog kunnat prata 15-20 kanske däröver. Det är helt sjukt många. Det var 50 personer som är arbetslösa. Ja. Och det som jag har sett också är att jag har mycket vänner som har haft väldigt bra jobb. Och jag har sett, de har jobbat sig upp, bytt jobb 3-4 gånger, jobbat 20 år. Och sen så har de en bra lön, de har ett fint hus, de har så här, 3 barn. De blir arbetslösa. Mm. Alltså det är verkligen en ny grupp som har gjort en fantastisk karriär, högskoleutbildning, allting, och många av dem står helt utan jobb. Där är ju glädjen, om man säger så, är ju att erfarenheten visar att har man en bra utbildning och en erfarenhet på arbetsmarknaden, så brukar det oftast finnas möjligheter när ekonomin sen vänder att kunna komma tillbaka. Så att det är ju, långtidsarbetslösheten lär ju öka också, tyvärr. Men då är det ju mer av de som i vanliga fall också har svårt att komma in på arbetsmarknaden och som har en kort utbildning och inte så lång erfarenhet som nyanlända har unga, risken. Eller? Ja, det är de som man har sett har hamnat i den situationen förut. Och där behöver vi ju hjälpa till, se till så att samhället kan gå in och stötta upp. Till exempel att vi kan betala en del av lönen så att man faktiskt kan börja ta den här stegen för att komma in på arbetsmarknaden och få en erfarenhet som sen gör att arbetsgivarna känner att ja, men den här personen, han verkar ha koll, honom vill jag anställa. Men vi har ju haft jättetufft redan innan att integrera de nyanlända. Och sen kommer den här smällen också. Det måste vara ett, ja, jag ska inte svära, men rent ut sagt helvete att få in dem, och jättestora utmaningar. Ja, samtidigt så är det ju tydligt att vi också har en hel del behov av, det är mycket arbete som behöver göras också. Vi kan ju se till exempel i välfärden att här finns det stora förbättringar som behöver göras. Det är ju en brist till exempel att vi inte har kunnat hålla smittan borta från våra äldreboenden. Och till viss del skulle jag säga att det handlar om att vi har för dåliga arbetsvillkor på äldreboenden och i hemtjänsten, och att vi där har en möjlighet att nu genom att göra satsningar se till så att faktiskt fler människor kan kunna komma in och få en anställning och samtidigt göra de här enormt viktiga uppgifterna som det handlar om. Det handlar ju om att skapa goda livsvillkor för äldre människor till exempel, och det har ju också nu visat sig vara faktiskt livsavgörande. Det är intressant det där med äldreboenden också, för att jag har också så här hört och sett folk som, det känns inte man har stenkoll på det där med vilka man har runt på äldreboenden, och att det är, jag vet inte hur rutinerna ser ut och man ska testas innan och sådär, men jag har många skräckexempel på det där, som folk som gör ena dagen och drar och jobbar andra dagen och är sjuka, och sen så drar de och träffar massa äldre personer och allt sånt där, att det inte finns någon, jag vet inte, rutin för det. Nej, och de listorna är ju väldigt tydliga och uppenbara, och det är ju en väckarklocka för oss alla. Vi behöver nu se till så att det blir en ändring där. Det måste helt enkelt bli mer trygga villkor. Vi måste se till så att det finns också möjligheter för människor att ha lite andrum, så att man kan till exempel sätta på sig skyddsutrustning, att det finns skyddsutrustning för människor att använda sig av som jobbar med de här viktiga arbetsuppgifterna. Och också att de som gör så viktigt arbete, att de också förtjänar vårt stöd från samhället, och att man har rimliga arbetsvillkor och en schysst lön. Och blir det så tror jag också att många fler kommer att söka sig till att göra de här uppgifterna. Och som jag ser det så är det ju att rädda sjuka i vården, att hjälpa våra äldre som ju har gjort stora insatser under hela sina liv och byggt upp det samhälle vi nu har. Det är bland det finaste man kan göra. Så att, där tycker jag verkligen att de förtjänar allt vårt stöd och också mer resurser. Hur mycket tjänar en sjuksköterska i snitt i Sverige? Ja, det är en bra fråga. Jag vet att ingångslönen ligger väl runt 25 000, någonting sånt där. En väldigt stor sak som jag också sett i mina kanaler är att väldigt många tycker att när man hyllar sjukvården, man tycker att de har ett jättebra jobb, och många i sjukvården tycker att det är mycket snack och lite märkstad. Att de har alldeles för dåligt betalt på det arbete som de gör. Och sen så gillar ju de självklart hyllningarna, men de tycker mer att, och det funderade jag själv på så här, att varför, nu när det är så stor fokus på sjukvården, varför går man inte bara in och gör en stor löneskillnad, så att, eller inte skillnad, men en stor löneökning, så att det blir verkligen väldigt attraktivt att vara undersköterska, att vara, att jobba på sjukhus i alla dess former, att bli läkare eller vad det nu är, så att det blir ett stort hopp när det är så mycket
liksom fokus på det. Att alla arbetslösa, vad ska de göra av sin tid? Och så där. Ja, men visst. Jag tror att det finns både ett behov av att skapa bättre villkor för de som arbetar, men också att fler ska kunna arbeta inom vården och omsorgen. För att en brist som många vittnar om är också att det är stressigt. Man tvingas göra lite för mycket så att man hela tiden ligger efter. Och det är inte heller någon bra arbetsmiljö. Så just att faktiskt kunna vara fler medarbetare tror jag också är jätteviktigt. Men det är ju inte staten som anställer de som jobbar i vård och omsorg, utan det är ju kommunerna och regionerna. Och det vi gör är ju att vi ger resurser så att de verkligen kan göra bästa möjliga insats och att man verkligen kan prioritera de frågorna. Och nu för i år, för lite resurser? Ja, det vi försöker hela tiden skjuta till så mycket som möjligt. Bara nu i år så har vi ökat med över 30 miljarder kronor till kommunerna och regionerna. Och jag skulle säga att det är nog inte slut där, utan det kommer nog behövas ännu mer pengar framöver. Men de 30 miljarderna, de gör ju såklart enormt stor skillnad. Det gör ju att man just från regionerna kan säga att ja, men nu behöver vi skapa bättre villkor för våra hjältar i vården. Sjuksköterskorna, undersköterskorna som gör ett sånt fantastiskt jobb. Så att genom att staten går in så blir det ju mycket större möjligheter för regionerna att lyfta vårdpersonalen, för kommunerna att lyfta de som jobbar inom omsorg och i hemsjukvården till exempel. Mm. Det här, nu kommer jag ställa en fråga som jag vet att du säkert inte kan svara på, men nu, det hade ju varit, om du hade ställt det till mig så skulle jag kunna svara på den. Jag tror att de flesta kan svara på den, men genom att du har den position som du har så kommer du nog inte svara på den. Men vad tycker du att en sjuksköterska ska ha i lön? Alltså för att om du själv skulle bli sjuksköterska, vad skulle du tycka är en attraktiv lön för det arbete man gör? Mm. Och vad, så här. Jag har ju själv jobbat i vården. När jag gick på gymnasiet så sommarjobbade jag på en långvårdsavdelning heter det då. Så jag vet ju vilket enormt hårt arbete det är och också hur viktigt arbete det är. Det är verkligen avgörande för livet och livskvaliteten för så många människor som är beroende av samhällets stöd. Så att, jag skulle ju säga att de förtjänar verkligen så goda villkor som det överhuvudtaget går. Precis som du säger, problemet för mig är ju att vi har ju en princip för hur lönerna sätts i Sverige. Och det är ju att jag som minister ska sitta och säga här ska lönenivån vara. Det har man ju i många andra länder. Man har minimilöner och man bestämmer i lag. Vi tycker ju att det har fungerat bättre med att arbetsgivarna och fackföreningarna tillsammans sätter sig. Och sen så har man en förhandling och kommer fram till vilken lönenivå som det ska vara. Sen finns det ju möjligheter för oss att gå in och skjuta till extra medel så att man faktiskt också kan lyfta lönenivåerna. Det har vi gjort till exempel när det gäller lärarna, för att vi såg att skolan var i en sån djup kris och att vi behövde se till så att många fler sökte sig till läraryrket. Det är jag ju stolt över att Miljöpartiet också var med och bidrog till att kunna göra det lyftet för svensk skola. Och där ser vi också att det har lett till att skolresultaten har vänt. Vi får bättre och bättre skolresultat i svenska skolan. Och jag tycker ju att det också visar på att vi ibland behöver se till så att man kan skjuta till de där extra resurserna som krävs för att göra det här lyftet. Och jag tror att vi alla kan intyga att när vi ser bilderna, reportagen från vården, vilket fantastiskt arbete som människor gör och vilket slit det är. Och de förtjänar verkligen vårt stöd. Vi hoppar in på lite snabbfrågor. Kött eller vegetariskt? Ja, där säger jag vegetariskt. Jag tycker att det är fantastiskt när man går ut nu och är i frysdisken på vilket snabbköp som helst. Vilket utbud det har blivit. Otroligt mycket bättre med vegetariska färser, med vegetariska rätter som man kan välja istället. Och dessutom goda, så att där har det verkligen hänt mycket. Hur ser det ut? Hur äter du på en vecka då? Är det x antal dagar eller när du är hemma eller när du... Vi har faktiskt i min familj bestämt att vi har vegetariska vardagar. Så att det är, då käkar vi helt enkelt olika former av vegetarisk mat. Det kan ju vara spagett och köttfärssås, men då med vegetarisk köttfärs istället. Och det har ju blivit otroligt mycket lättare att äta vegetariskt. Där är ni, för er som lyssnar också undrar, ja, vad finns det för några? Jag tycker den bästa är Anamma. Den är jättebra. Ja. Ja, men jag har prövat några olika. Jag tycker alla faktiskt varit helt schyssta. Och dessutom så finns det ju nu både vegetariska köttbullar, om man ska kalla det köttbullar, vegetariska korvar, det finns vegetariska biffar, det finns nästan allting. Ja, visst. Så att det där har ju gjort det lättare även för en barnfamilj att faktiskt minska på köttätandet. Och det vet vi ju att gör man det så är det ju
både bra för miljön, väldigt tydligt, men faktiskt också bra för hälsan. Vad har du för favoriträtt då? Rädisa med plommon. Nu har du fördomar om vegetarisk mat här. Nej, jag skojar, jag är vegan. Ja. Precis, du brukar äta rädisa med plommon. Nej, men jag kommer inte på. Nej, jag har en sån här otroligt snabb rätt som jag brukar... Det är en sån här, när man har panik och inte hittar på någonting annat så går det där och slänger ihop på 5 minuter. Det är bara att köra vanlig pasta och sen så har man röda linser. De här vanliga små röda linser. Så bara kokar de i 5 minuter och kör i lite tomatpuré. Man kan krydda det med egentligen vad man vill. Man kan ha lite kapris och lite, sånt där, lite extra sting i. Så. Men, och sen bara lite havregrädde. Och sen har man en superschysst pastasås. Som en extremt snabb köttfärssås fast helt vegetarisk. Ja. Bättre än rädis och plommon i alla fall. Det måste jag säga. Det tar jag hellre det. Ja, vilken bok rekommenderar du alla att läsa? Ja, det är en bra fråga. Det finns ju så många, otroligt många bra. Jag skulle säga att den senaste som jag läste, den fångade mig väldigt mycket. Det var av Ishiguro, Nobelpristagaren, som Never Let Me Go. Och handlar om en gäng vänner från det de går i skolan och sen också upp i vuxen ålder. Men som också ställer de här stora frågorna omkring om livet och vilken uppgift vi har. De inser efterhand där att de är framproducerade, klonade för att vara fungera som reservdelsmänniskor till de som har behov av transplantationer. Mm-hmm. Och då växer de här frågorna kring vad är människovärde, vad har vi för funktion, hur ska vi se på att vara människa? Och vad fick du för tankeställare där? Eller vad blossade upp som du har funderat på efter du läste boken? Ja, men det tycker jag ju, det som jag fick verkligen en stark känsla av var ju hur värdefullt livet är. Och det är ju att vi också, att varje människa måste vårdas och värdas som den individen är. Och där tycker jag att vi ibland har ett stort problem i politiken, att man pratar om flöden och man pratar om stora grupper snarare än att faktiskt prata om människor som de individer som de förtjänar att behandlas som. Ett exempel är ju när vi hade många flyktingar som kom till Sverige 2015. Då var det lätt att avhumanisera och att prata om det som just flöden eller bara som en kostnader. Ja, och när det egentligen handlar om människoöden och människor som ofta har flytt för sitt liv från krig eller förtryck. Så att det tycker jag att vi ofta har en anledning att lyfta oss själva och tänka att de beslut som vi fattar, det handlar faktiskt om människor. Det är människor som påverkas och människor som vi också kan hjälpa. Och vad skulle du vilja förändra om man går ifrån till liksom så här, små saker som går att förändra idag till stora saker som du har hoppats kan förändras om 50 år? Vad hade det varit? Ja, men där är ju, jag tror att det finns, vi har ju byggt ett väldigt bra samhälle på många sätt, men det finns väldigt stora problem kvar att lösa. Och det är ju, ser jag som Miljöpartiets uppgift i politiken, att vara med och rätta till det som ändå har blivit snett. Och en av de stora uppgifterna som vi har, det är ju att se till så att vi kan bygga ett samhälle som också fungerar inte bara om 50 år utan om 100 och om 500 år. Och det vet vi ju att det vi har byggt upp nu gör inte det. Vi kommer inte klara av att ta ett bra samhälle om vi inte ändrar kurs. Och, kan jag bara stoppa en sak här bara? Absolut. Vad är det som skulle du kunna dra något worst case scenario om vi fortsätter? Eller att människan är ju också så otroligt styrd av pengar. Och också otroligt... på många sätt så här egoistisk på vad vi väljer att göra. Om man bara tar generellt, det är väldigt lätt att ta de korta belöningarna istället för de långsiktiga. Och det är mycket hur vår hjärna funkar på allt möjligt. Om det är så att en lärare säger att nej, men du ska göra det här till 1 december, så är det en stor del som kommer göra det x antal dagar innan, för att det är så vi så här, konstruerar det. Men vad är ett worst case scenario för oss? Ja, jag brukar säga att jag är en oroad optimist. Optimist för att jag ser att lösningarna finns där och vi kan faktiskt se till att vi vänder och skapar en trygg hållbar planet i framtiden. Men jag är också orolig just för att om vi inte lyckas så är kostnaderna så fruktansvärt stora.
Jag tror att vi också som människor ofta har skygglappar. Vi vill inte riktigt ta in hur allvarligt det kan bli. Men om vi inte lyckas vända klimatförändringen till exempel och stoppa ett förstört klimat, ja, då pratar vi ju om en havsnivåhöjning som kan vara på flera meter. Det kommer ju ta ett tag, men har väl processen kommit igång så kommer vi inte kunna stoppa den. Och då är ju i princip alla stora städer ligger längs kusterna och är då i enorm riskzon. Vi har sett exempel på vad som händer när Katrina drog in över Louisiana till exempel. Vi vill inte att det ska hända för alla världens länder. Ja, men det är ju enorma översvämningar, människor blir isolerade, många människor dör helt enkelt. Och det är ju bara ett exempel. Vi vet ju också att med en stigande temperatur så är det stora områden på jorden som i värsta fall riskerar att bli obeboeliga. Man inte kan klara av att leva som människa för att extremtemperaturerna blir så höga och så kommer förekomma så ofta. Och är det så mycket bränder eller? Nej, att det går inte att odla mat under de förutsättningarna. Det är till och med så att man kommer inte kunna vara ute när det är som varmast och fuktigast för att man helt enkelt inte överlever. Alltså det kan bli upp mot... Ja, de temperaturrekorden vi ser idag, de är ju extrema och det finns ju redan exempel på hur asfalten smälter i Indiens storstäder på grund av temperaturen är så hög. Men tyvärr så är ju det bara början. Om vi inte lyckas stoppa klimatförstörelsen, då kommer det att bli vardagsmat och extremerna kommer att bli ännu mycket värre. Det här är ju, det låter ju lätt när man pratar om det som att det är domedagsscenarier och att man överdriver. Tyvärr så är det ju inte så. Det här är ju någonting som forskningen har pekat på under lång tid. Så att kostnaderna för att inte göra någonting är så oerhört stora. Så att de kan vi inte vara beredda att betala. Och samtidigt vet vi ju att det som gör att jag är optimisten då är ju att möjligheterna är så också väldigt stora. Särskilt för ett land som Sverige skulle jag säga. Klarar vi av att göra den här omställningen, bryta beroendet av fossila bränslen och gå över till förnybara, hållbara bränslen så kan vi verkligen också få en sån stark konkurrensfördel. Det är ju helt säkert att hela världen kommer att söka de här lösningarna i framtiden. Och där vill ju jag att Sverige ska vara först. Vi ska vara de som hittar de här nya teknikerna och nya idéerna. Vi har redan gått rykte just på grund av att vi har kommit långt i miljöomställningen. Kan vi ta de ytterligare stegen, då kommer det vara, tror jag, den allra största konkurrensfördelen som Sverige kommer att ha. Och det där är också så extremt spännande med alla nya företag som startar och innovationer. Att när jag bara pratade med min bank så berättade de hur mycket alla investeringarna ökar i bolag som är hållbara och bolag som kommer med nya innovationer inom det här området. Att det är något som är så otroligt hett och långsiktigt och att man vill investera på ett mycket bättre sätt än vad man bara kanske ville för 5-10 år sedan när fokus kanske var... Nu känns det som att alla kan göra skillnad lite mera på allt man gör. Man kollar upp allt och de bolag som inte är hållbara, det kanske inte är ett bolag om 10 år eller 5 år. Nej, och dessutom så har ju forskningen visat tydligt att bolag som har en genomtänkt strategi, som har ett hållbarhetsarbete som är genomgripande, presterar bättre. De ger bättre avkastning, man får bättre lönsamhet helt enkelt i ett sånt bolag. Ja, och just alla att man anställda har också, som vet, som har sitt why och känner att de gör någon mening. Ja, och det tror jag kommer vara helt avgörande. Vill man rekrytera de bästa hjärnorna i framtiden, ja, då kommer ju just det här att man faktiskt går dit och känner att man har en uppgift, att man fyller en större funktion, att man bidrar till en bättre värld, kommer vara helt avgörande. Det har ju många av våra stora företag redan insett nu och just när man rekryterar så är det de argumenten som man använder. Vi är en del av lösningen, vi är inte en del av problemet. Kom och vara en del av lösningen med oss. Är det några du som också har träffat många olika typer av företag och sett nya bolag? Är det något område som du tror att det kommer ske intressanta förändringar? Jag tänker på om det är lyssnare som lyssnar nu och funderar på så här, ja men jag skulle vilja göra en startup. Men vilket område, vilka områden kan vara intressanta? Ja, men jag skulle säga att energirevolutionen är redan här. Den håller på att hända as we speak. Vi har nu en omställning som kommer gå väldigt snabbt till 100% förnybar elproduktion i Sverige och i stora delar av världen också. Jag tror att nästa områden som kommer att vara i snabb omstöpning, det är ju transportsektorn. Och där har vi hittat många pusselbitar, men vi är inte framme än med de totala lösningarna. Så där behövs det ju verkligen en hel del innovationskraft, nya lösningar, nya tankar.
Och jag tror att de kommer att vara inte bara tekniska i att man byter till en elmotor eller byter till ett annat bränsle, utan lika mycket sociala innovationer. Hur använder vi transporter? Hur kan vi se till så att vi samordnar bättre, att vi gör dem tillsammans? Man kanske kan, istället för att sälja bilar, fordon, att man säljer tjänsterna och att vi faktiskt kan få tillgång till transporttjänster utan att vi var för sig behöver äga varsin bil. Och där kommer det ju hela tiden nya lösningar, nya tankar som jag tycker är otroligt spännande. Alltså en del av delningsekonomin helt enkelt. Mm. Jag tror att många idag känner att ja, men det är ju nice att ha en bil för att man får en frihet. Men kan jag få den friheten utan att behöva betala priset i form av dels stora kostnader, men också allt det som det innebär att sköta en bil med, ja, byta till vinterdäcken, tråkig höst och att besiktiga, betala alla. Bara att leta en parkering. Ja, bara en sån sak. Bara det är kaos. Ja. För allt i storstäderna. Ja. Alltså det är katastrof. Ja. Man vill inte lägga så mycket tid av sitt liv att leta parkering. Nej, och jag tror att i framtiden så kommer vi slippa det. Kommer ändå kunna få tjänsterna. Och det är ju väldigt märkligt. Jag tror att så här, framtidens generation kommer kolla på den här generationen, vi tar kanske om 100 åren, att kolla på att det ser ganska konstigt ut om man kollar på bilder. Att det är så här stora plåtmonster som är parkerade exakt överallt och tar upp typ all plats hela tiden. Och sen så kör ett gäng bilar runt, men 80%-90% står bara stilla. Just det. Alltså det är inte... Ja. Det är inte framtiden. Det är ju lite fascinerande att tänka sig att en vanlig bil står ju stilla ungefär 95% av hela tiden. 5% ungefär används den. Och det kan man ju fundera, det är inte det bästa. Är det effektivt sätt att använda våra resurser? Skulle kunna faktiskt göra större nytta med de fordon vi har. Och sen kan man ju också fundera över all den marken som du pratade om. Vad skulle vi kunna använda den till istället om vi hade effektivare transportsystem? Hur många flera uteserveringar skulle vi ha plats för? Hur många fler mikroparker som skulle kunna göra luften friskare? Hur många fler cykelbanor för den som vill cykla och röra på sig? Mm. Så att det är klart att här finns det ju stora vinster att göra för både oss som människor, men också för samhället. Mm. Transportsektorn, det är där man ska in i. Ja, jag tror att där kommer det finnas rum för innovationer, och den som lyckas hitta och knäcka en bra idé, den kommer att kunna göra mycket bra affärer. Ja. Intressant. Det var ju snabb fråga, men det tar lite tid ändå. Men det är ju för att jag också ställer, så jag kan inte slänga det på dig. Men om du skulle ta en sak du vill att veta när du var 30 som du vet idag. Ja, men det är väl att livet ändå är långt. Ofta när jag var ung i alla fall så kände jag att jag var väldigt hetsig och ville göra så mycket som möjligt på så kort tid som möjligt. Men... där tror jag att man med tiden också får lite mer lugn och inser att det finns tid. Man hinner göra väldigt mycket. Och det skulle vara det råd jag skulle gett mig själv som 30-åring. Att det här, du kommer att ha möjligheter att göra allt det där spännande även längre fram i livet. Så att, försök också att njuta av tillvaron här och nu. För jag tror att vi... ofta fångas av den här hetsen i vardagen, att vi känner att vi borde hinna mer, prestera mer. Men där tycker jag ju att livet är ju för kort och värdefullt för att vi inte ska njuta också av tillvaron här och nu. Så att hinna med också, att göra den där njutningen i vardagen. Men tror du att du hade kommit så långt som du har gjort idag? Med tanke på att du är uppväxt i Hässelby och nu har du 1, 2, 3, ja, men typ 4 ministertitlar. Eller ett språkrörstitel och 3 minister. Om inte du hade haft den prestationsångesten som du inte sagt att du måste ha haft den och varit en prestationsmänniskan som du är. Jag skulle säga att jag har ju varit engagerad för att också vara en del av en förändring som jag vill se. Så det har väl varit min främsta drivkraft. När jag har sett de ineffektiviteter som finns och det dåliga resursutnyttjande som finns, den dumma lösningarna som jag tycker skulle kunna göras mycket bättre. Det har ju varit min drivkraft att engagera mig och försöka att göra skillnad här och nu. Men jag tycker ju också att det är viktigt att man i det engagemanget också hinner med att
att både se till så att man lever ett bra liv, inte bara planerar för framtiden utan faktiskt också njuter här och nu. Och det tycker jag ju, det har jag märkt som en brist i mitt liv, att jag behöver bli bättre på att faktiskt se till så att det finns den tiden för återhämtning och för att hinna reflektera och också känna vad är det som är värdefullt och försöka fånga upp det i vardagen. Och det tror jag ju inte gör att man presterar sämre. Jag är ju övertygad om att det gör att man tvärtom presterar bättre. Gör du några typer av tacksamhetsgrejer, att du tänker på ett visst sätt, eller är det någonting som du prioriterar bort, eller ja? Ja, men det är ju, jag försöker ju att fundera över hur kan man faktiskt genomföra det som jag behöver genomföra så effektivt som möjligt. Försöka skala bort de onödiga mötena som mest tar tid, och det ger ju också då i bästa fall utrymme för att hinna med den där skogspromenaden som gör att man kan rensa hjärnan och hinna tänka de nya tankarna också. Och det där tror jag är ändå viktigt, att om man försöker pressa sig själv för hårt så är ju risken att man både misslyckas med att fatta de här kloka besluten, men att man sen också faktiskt inte mår bra och i värsta fall bränner ut sig själv och hamnar i en situation där man inte kan göra någon skillnad alls. Ja, där vill man inte hamna. Man måste ju hålla i längden. Det är ju, det är inte bara så att göra jättebra jobb i 3 dagar nu och sen jobbar man hjärnet. Man måste ju hålla i 30 år, eller? Precis. Absolut. Och det är väl, där tycker jag ju att det är en läxa som jag tycker vi kan dra också av samhället, att vi har ju en ekonomi som både bränner ut planeten men som också riskerar att bränna ut oss som människor. Och att vi måste faktiskt bygga ett samhälle som, där vi alla har en chans att kunna må bra i vardagen. Och det är där jag är oroad över att det är så många unga till exempel som nu har psykisk ohälsa, som mår dåligt och som, tror jag, mycket beror på att man känner sån stark press på prestation och att leverera. Och jag skulle önska att vi verkligen kunde ha ett samhälle där man gav utrymme för oss alla att faktiskt också hinna med det där viktiga med att gå ner i tempo och att känna någon slags lugn och trygghet. Ja, och jag håller helt med dig. Och där tycker jag verkligen man skulle förändra en jättestor sak. Och det är att man förändrar det redan i skolan. Alltså jag har inte hört någonstans att man kan ha personlig utveckling. Alltså att man kan bara prata om sådana grejer, om välmående. Det är ju mest bara, nu, jag kan ju bara referera till när jag gick i skolan själv. Och vi hade ju noll av det. Mm. Sen är det ju personlig utveckling att gå i skolan och vara med andra människor och allt sådär. Men att man verkligen få lära sig lite saker med mening, med stresshantering, hur man ska, tekniker, alltså allt sånt som vi också pratar, som jag får höra på experter och forskare och allt möjligt i framgångspodden. Alltså man skulle bara ta det vi pratar här, det är inte många procent som jag har lärt mig i skolan. Nej. Men som jag har lärt mig av sådana som du och massor av andra. Mm. Så att man borde ju satsa mer på människan i skolan, mer än när en kung dog. Ja, men det tycker jag är faktiskt en väldigt bra poäng. Och jag tror ju också att kanske när vi hamnar i en sån kris som vi är i nu, så är det också en möjlighet till eftertanke. Att börja och göra lite omvärderingar och fundera över vad är det egentligen som är våra gemensamma mål. Vad vill vi uppnå tillsammans med det samhälle som vi bygger? Och jag skulle säga, för min del i alla fall, att vi behöver ju vara bättre på att ta hand om varandra och oss själva. Och faktiskt skapa ett samhälle där vi också kan må bra. Inte bara på semestern när vi har liksom jobbat ihop till en chans att ligga i hängmattan och ta det lugnt. Utan att vi faktiskt bygger ett samhälle där vi kan må bra i vardagen, i det dagliga livet. Och där ser jag att det fortfarande finns stora brister. Mm. Så här, jag har ju ställt, vi kommer hoppa in på alla lyssnarfrågor sen, men jag tänkte vi kan hoppa in på en av de här. Och det är ju så att du sa ju ett uttalande till Dagens Industri, om inte jag minns helt fel, att företagarna borde ha byggt upp en buffert för att klara krisen. Och här har det ju kommit jättemycket saker, fått mycket kritik på det, och när jag ställer bara frågan allmänt så är det, känns det som också en sak som så många inte heller har släppt. Jag vet att du har bett om ursäkt, men bland annat Nyamko Sabuni sa i det läget, Per Bolund förstår verkligen inte, människor som nu ser sina livsdrömmar gå i kras ska inte behöva höra från en vice finansminister att det är deras fel, att det inte förbereds tillräckligt för att möta den brantaste
omsättningsfallet på 100 år. Mm. Och vi har även en lyssnarfråga här som jag tänkte läsa, och sen kan du få svara på det. Men det är en som heter Niklas Åström som är egenföretagare. Han driver mycket inom event och liksom den branschen. Men han skrev så här, liksom, den genomsnittliga vinsten i svenska bolag är ungefär 6%. Jag vet inte hur mycket buffert du tänker, Per, att man ska ha, men vi ponerar 50% av vinsten. Det är 3% av ett företags omsättning. Vad tänker du att det ska räcka till? I den kris vi är i idag, finns det bolag som tappar i princip hela omsättningen? Vad ska man med den bufferten till? Ja. Mm. Ja, men jag förstår ju de reaktionerna som det har väckt, och det är ju, skulle jag säga, att det är två saker som jag vill lyfta. Det första är ju att frågan handlade inte om företag i allmänhet, utan det handlade om de storföretagen som också har delat ut väldigt många miljarder. Man pratar ju om 1700 miljarder i utdelningen under den senaste 10-årsperioden. Sådär. Där tycker jag ändå man kan diskutera hur mycket är rimligt att ta ut i uttag till ägarna, och hur mycket kan man ha kvar i bolaget som just ger en stabilitet ekonomiskt. Så att jag vet ju, jag känner ju många småföretagare, och jag vet ju att marginalerna är väldigt små i många fall. Och där har jag helt och hållet förståelsen för att det inte går att bygga upp någon buffert. Det andra jag vill säga är ju också att den här krisen är ju också exceptionell. Vi har ju inte sett någonting liknande någonsin egentligen. Och att någon skulle kunna bygga upp en motståndskraft som gör att man skulle klara sig igenom den här krisen när man, ja, som i det här exemplet, förlorar 70-90% av kunderna, ja, men det är klart att det inte går. Utan då måste vi hjälpas åt för att komma igenom det. Men samtidigt tycker jag att coronakrisen pekar ju också på att vi har en del brister i beredskapen i vårt samhälle. Både i hur staten, kommunen och regionerna arbetar, men också tror jag att företagen kanske behöver fundera över just hur kan vi se till så att vi klarar av störningar bättre. Då är ju inte störningar på den här nivån som vi ser nu, för det är ju väldigt svårt för någon att klara av, utan där måste vi helt enkelt gå in och stötta företagen, vilket vi ju nu också gör. Men vi ser ju tyvärr fram emot en värld där vi kommer ha större osäkerhet. Vi kommer ha mer av störningar framöver. Och då behöver vi också bygga upp den beredskapen i att faktiskt kunna hantera det på bästa möjliga sätt. Några exempel som vi ser nu är ju till exempel läkemedelsförråden. Hur kan vi se till så att vi faktiskt har läkemedel så vi klarar att överbrygga när transporterna inte fungerar? Skyddsutrustning har ju varit väldigt mycket på tapeten. Men jag hörde ju exempel också på att man var orolig över de kemikalier som vi använder när vi renar vatten. Och då pratar vi ju det mest basala, det vi vet att vi behöver varje dag i kranen för att överleva. Ska vi inte ens klara av det när vi får en krissituation? Då blir jag orolig. Då måste vi ju faktiskt fundera över hur kan vi säkerställa att den beredskapen finns där. Mm. Ja, men så är det verkligen. Så då ska man säga att du ångrar att du sa det på det sätt som du sa. Ja, jag är otroligt ledsen över att jag uppfattade det som att jag riktade mig till Sveriges småföretag och nystartade företag. För det är klart att där har man ju inte haft en chans att bygga upp några sådana buffertar. Och det jag riktade mot inte heller var ju inte att den skulle klara av den här krisen. För den är ju verkligen helt exceptionell. Mm. Så att jag har verkligen den största respekt för företagare, och jag har ägnat mycket av mitt politiska arbete också att jobba för att förbättra för företagarna. Ett av mina stoltaste ögonblick var ju när jag fick en pris från Företagarna som den mest företagarvänliga riksdagsledamoten. Och det är ju för att jag just har jobbat hårt för att skapa bättre villkor för svenska företag. Mm. Och vad skulle du säga behövs göras mera för Sveriges småföretagare för att de ska överleva den här krisen? Och jag läste bara också nyheterna häromdagen att man vet ju inte exakt när den går över, men det kan absolut vara något år till. Mm. Det kan vara längre. Ja. Och nu är det ju många som faller redan nu, och som vi pratade om också, man har ganska tajta marginaler. Det kanske är 6% marginal om man har hållit på med det här i 20 år. Mm. Och det funkar i vanliga fall, men nu under det här. Och sen så har man betalat in all den här, en annan skrev det, att vi har betalat in bolagsskatt, arbetsgivaravgifter, moms under liksom hela den här tiden. Men då vill ju de också att nu när man har som Sveriges kunder till att det ska fungera, att regeringen på allvar går in och stöttar dem nu. Mm. Alltså på ett sätt som också hjälper företagen. Så hjälper anställda, men också de som är i företagen. Just det.
Ja, det är ju otroligt många företagare som gör fantastiska insatser och som lägger ner hela sin själ och sitt liv i sitt företag. Och de förtjänar ju också vårt stöd, tycker jag. Så att det är ju de skatterna som betalar in, de får man ju också väldigt mycket för, det är viktigt att påpeka. Det är ju det som också finansierar att vi har ett transportsystem, att vi har ett utbildningssystem, att vi har ett samhälle som fungerar. Och det behöver ju även företagen såklart för att fungera också. Men nu har vi ju en svår kris och där måste vi ju också jobba med helt onormala lösningar, för att det är en onormal situation. Och vi har ju fattat beslut än så länge bara på några veckor här om 170 miljarder i olika former av stöd, mycket riktat just till företagen. Och där tror jag ju att det viktiga är ju att vi har många olika lösningar som riktar sig mot olika typer av företag, för att alla har lite olika behov. Men nu, sen är det ju, förutom det så har vi ju också gett anstånd med skatten och att man dessutom kan få tillbaka skatt som man redan har betalat in, just för att då kunna överbrygga den här perioden, få cash i kassan som man kan betala räkningar med och liknande. Den är ju dock lite så här att man får ett typ av lån. Den har jag också hört mycket och även tänkt på själv, att också när man har så tufft. Mm. Det är ju väldigt stor risk att man inte har möjligheten att betala tillbaka den här skatten, och det blir en sorts moment 22-situation, att man hamnar ännu djupare ner. Ja, där har vi ju sedan gett lång återbetalningstid, så att det kommer finnas möjlighet att betala tillbaka pö om pö när ekonomin väl har kommit tillbaka. Men det är ju just med tanke på det som du nu säger som vi nu också har gått fram med att ge ett omsättningsstöd. Och det är ju helt enkelt baserat på, har man jämfört med förra våren och i vår fått ett tapp i omsättning på 30% eller mer, ja då får man också direkta pengar som staten ger ut för att man ska klara av att överbrygga den här jättesvåra perioden som många företag är inne i nu. Och det tillsammans med många av de andra åtgärderna, då har vi gjort väldigt stora insatser. Och som jag sa, 180 miljarder kronor redan i utgifter som ju är riktade för att företag inte ska behöva lägga ner, för att man inte ska behöva säga upp sin personal. Jag bara för att försöka förstå hur den funkar. Den här omsättningsstödet, hur fungerar den? Ja, det är ju att... Är det från vilka månader är det på som kommer bedömningen? Är det så att man kollar då att så här såg det ut i liksom, Q2 2019 och här ser ut Q2 2020, och då omsatte man 10 miljoner då, och året innan omsatte man 20 miljoner. Betalar ni då ut 10 miljoner? Ja, det är ju, man ersätter de fasta kostnaderna som företagen har. Det kan ju vara hyror, det kan vara leasingavtal, avtal som man har gått in i och som ju man sitter fast i, så att man inte kan bara avsluta. Och de fasta kostnaderna har ju företagen kvar även nu, hur mycket kris det än är. Då går ni in på kostnaderna. Ja, så att det är väl, man tittar på mars jämfört med mars 1920, april jämfört med april 1920, och så tittar man hur har omsättningen förändrats. Har den gått ner 30% eller 40, 50, 60, 70%, ja, då får man då ersättning så att man tar upp till 75% av de fasta kostnaderna och ger då direkt stöd. Då går ni in på kostnaderna, inte intäkterna? Nej, intäkterna de har fallit väldigt hårt. Men det viktiga är ju just att företagen står ju ofta med... Ska inte gå i konkurs. Och nej, man har förlorat väldigt många av sina kunder, mycket av sina intäkter. Förstår. Men man sitter kvar med de här kostnaderna som man inte bara kan göra sig av med. Och där känns det ju väldigt bra att vi nu har kunnat komma med ett direkt stöd, så att det verkligen gör att företagen kan klara av den här situationen. Mm. Och vad ser du skulle behövas mera? Och vad är status idag? Det kan du mycket bättre än mig, Per. Vad är status idag på Sveriges företag? Hur många jämfört med föregående år går i konkurs? Hur ser planen ut? Hur ser det ut för 2020? Mm. Och hur hårt kommer det ta? Som sagt, det där... Berätta gärna lite det så att lyssnarna och jag själv får en insikt i hur den här krisen har påverkat. Mm. Ja, det går inte att säga någonting annat än att det har varit en otroligt svår situation, och svensk ekonomi har verkligen påverkats på djupet. Vi hade ju en prognos för i år att vi skulle ha 1% tillväxt lite drygt i ekonomin. Nu pratar vi ju om, senaste prognosen är ju 4% negativ tillväxt, det vill säga underskott. Att vi har en negativ utveckling, och arbetslösheten stiger ju nu snabbt, tyvärr.
Även konkurserna går ju upp, och det gör de ju när man får den här typen av väldigt snabba ekonomiska kriser. Så trots alla de insatser som vi nu har gjort, att vi har satsat mer än någon annan regering och på kortare tid än någon annan regering någonsin, så kommer inte alla företag att klara sig, utan det är en ganska snabb ökning av konkurser också. Så att våra insatser riktas ju till att de företag som ändå är livskraftiga och som skulle ha kunnat klara sig om det hade varit mer normala förhållanden, och också kommer kunna klara sig när vi kommer tillbaka till en ekonomi som fungerar igen. Där ska vi ju göra insatser så att de kan överbrygga den här situationen och faktiskt komma ut på andra sidan och fortsätta med de viktiga insatserna som man gör. Mm. Hur långt tror du att korttidspermittering kommer vara? Ja, men den har vi ändå sagt att den ska vara under det här året. Så att det är ju, där har man ju nu kunnat liksom ta upp blicken lite grann i framtiden och känna att det här finns ett stöd som kommer att vara kvar. Och sen har vi ju också sagt hela tiden att vi följer ju utvecklingen månad för månad, kvartal för kvartal. Och är det så att det fortfarande är lika kärvt i ekonomin, ja, då finns det ju möjlighet också att förlänga de insatserna som vi har gjort. Men vi måste ju samtidigt också göra vad vi kan för att börja lyfta ekonomin igen och se till så att vi börjar att komma tillbaka som land. Och det tycker jag ju är nästa steg, när vi känner att vi har koll på smittspridningen, när vi ser att antalet sjuka faktiskt går ner och framförallt antalet som vårdas och dör går ner, ja, då finns det ju en möjlighet att också sätta igång ekonomin. Och där tror jag att det finns jättestora förutsättningar att göra det på ett smart sätt, så att vi får igång stora samhällsinvesteringar, att vi också gör de satsningar som behövs för att lösa den andra stora krisen som vi har, klimatkrisen. Så att man kan faktiskt göra satsningar som bygger bort beroendet av fossila bränslen och det som skapar vår klimatförstörelse, samtidigt som vi också lyfter Sverige ur coronakrisen. Det jag funderade på lite grann också. Jag började tänka på det när det var så att man hade massa personer som kom hem från Italien. Och då så valde, då stod alltså Sverige, det var ju på löpsedlar och allting, nu kommer bussarna, nu kommer det här och sen så valde man inte att sätta dem i karantän. Att Sverige kan vara så himla mjäkiga på vissa grejer. Jag vet inte hur man tänker då, men man tänker på deras bästa, hur det känns för dem att vara något, vi har inte tillräckligt med det här och det här. Så att det är en fråga, men eller det jag tänkte på, eller vi kan ta den direkt. Varför du som också är så här biolog i grunden och har säkerligen fått alla tecken som man ser på att det här är en, ta Björn Olsen som är forskare, gick ut med det i januari och sa att det här är en pandemi. Men det har ju stått överallt, och sen så tar varken, jag vet inte om jag ska säga du, men regeringen det här på allvar? Det har vi ju verkligen gjort, det vill jag ändå verkligen understryka. Det är ju, även med de kunskaperna vi har, så är det ju ett nytt virus, och det har ju varit, vi har lärt oss väldigt mycket under hela den här utvecklingen om hur det fungerar, hur sprids det, vilka symptom är det, hur kan vi bekämpa smittspridningen på bästa möjliga sätt. Olika länder har ju valt lite olika lösningar, och det är först nu som vi börjar att se vad som har fungerat och vad som inte har fungerat. Så att det vi har kunnat göra från regeringens sida, och det jag tycker att varje klok regering bör göra, det är ju att lyssna till de som är de bästa experterna, som har de bästa kunskaperna. Och i vårt fall så är det ju Folkhälsomyndigheten och vår statsepidemiolog, men också Socialstyrelsen och andra. Och de åtgärderna som man har gjort nu har ju också varit de som forskningen väldigt tydligt har sagt att det här är effektivt. Att stoppa till exempel större folksamlingar, för där vet vi att människor reser från långa håll och sen så riskerar man smitta varandra och sen reser man tillbaka igen och så blir det en väldigt stor och snabb smittspridning av det. Men också att ge starka rekommendationer kring social distansering, att man håller avståndet, att man blir bättre på att sköta handhygien och att desinficera sig och liknande. Och det är ju ändå imponerande att se vilka resultat det har fått. Det har ju gjort väldigt stor skillnad. Men varför stoppar ni inte de här bussarna i karantän för? Ja, det är ju, det tycker jag är en sån där utvärdering man får göra. Hade det varit bättre att faktiskt gå in där? Men jag skulle säga att vi hade inte den kunskapen då och visste inte att det behövde göras. Det var fortfarande ett ganska oklart läge. Därför får man ju delvis också säga att det var inte särskilt tydlig information som kom från Italien i det fallet omkring hur svårt smittoläget var. Så att vi hade ju inte tillräckligt bra information för att veta att den typen av insatser hade behövt göras. Du är uppväxt i Hässelby.
Hur? Jag är född i Hässelby. Sen flyttade vi till Solna, så där är jag uppvuxen. Ja. Hur länge bodde du i Hässelby då? Det var nog bara första två, tre åren. Eller där. Minst av dem då? Nej, det var inte så mycket. Nej. Jag har varit på återbesök och tittat på där jag bodde. Så att, nu har jag minnen därifrån, men då var det inte så mycket minnen. Ja. Var det en lägenhet ni bodde där i då? Eller? Ja, det var det. Ett där kollektivhus som fanns i Hässelby på den tiden. Mm. Mm. Och hur var relationen till dina föräldrar? Var bra. Jag, som många barn i min generation, så är jag ju en skilsmässofamilj. Så att min pappa flyttade ifrån familjen. Men vi har ju haft bra kontakt under hela den här perioden och har en väldigt bra relation. Men jag växte upp med min mamma och min syster. Mm. Det är samma som mig. Min pappa försvann, eller de kom inte överens. Som alla skilsmässor. Men så att han... Ja, jag träffade han första gången när jag var 25 sen. Letade upp han, hittade han i Australien. Ja. Du har haft en bra relation så med din pappa i alla fall. Ja, ja men det har jag. Det är ju, han flyttade till Danmark, så att det var upp lite längre avstånd. Men jag var där och besökte honom många gånger. Så att det har ju varit viktigt att upprätthålla den kontakten. Jag har funderat en del på... när jag blev pappa för 2 år sedan, då är det mycket som spelas tillbaka och sådana bitar. Är det några sådana saker som händer när du blir förälder? När du kollar på din uppväxt? Ja, men det är klart att man får ju dra lärdomar av den situationen man själv hade och förhoppningsvis försöka göra saker ännu bättre. Så att för mig har det ju varit jätteviktigt att finnas där och vara närvarande för mina barn, såklart. Så att jag tycker att det är ju väldigt svårt att recensera och säga vad som är rätt och fel. Och varje familj och varje par har ju sina förhållanden. Men för mig har det varit otroligt viktigt att finnas där för mina barn i vardagen och se till så att just kunna bygga en stark relation. Mm. Saknade du din pappa mycket? Ja, men det hände ju när man inte kunde vara tillsammans, men för mig var det viktigt just att också jag kunde komma och hälsa på och just knyta de här banden som man behöver med båda sina föräldrar. Mm. Jag förstår. Vad var ditt första jobb? Det första jobbet jag hade var nog som diskare faktiskt på en restaurang här i Stockholm, Mosebacke. Mm-hmm. Så att där jobbade jag en hård, varm sommar och tjänade ihop till första lönerna. Så det var en stolthet, kommer jag ihåg. Ja, okej. Okay. Och fanns det några bra verktyg då att diska med? Eller var det en sån här... Jag blev alltid så avundsjuk på alla... Säger man mattante nu för tiden? Man säger inte mattante kanske. Nej, det sa man. Spisningspersonal. Men alla, när de hade de här, när man själv stod och diskade hemma och sen så var det någon som hade de här, bara blåst av allting och bara körde in och sådär. Ja. Var det din uppgift var? Eller stod du för hand? Då, som att man... Nej, det var potatis, både eller? Att gå ut och hämta in disken utifrån restaurangen och från borden. Och det var en stor uteservering och sådär. Så det var ju mycket spring med flaskor och glas och så. Men sen ju att helt enkelt se till så att de blev rendiskade och torkade och kunde gå ut igen och serveras till nya. Så att... Det var ett hårt jobb, men det var ju jäkligt kul också, tycker jag. Hur fick du det då? Det var genom att gå dit och knacka på och säga hej. Mm. Behöver ni någon som jobbar? Så att, det är ju, tror jag, för mig i alla fall den vägen som jag har kunnat få mina jobb. Var det så du gjorde när du fick dina... När du blev finansmarknadsminister också? Ja, där, eller har det varit så att du som person har varit väldigt orädd att säga det du vill ha, oavsett vad det är. Om det är ett nytt lagförslag eller att det är att du vill ha en position som du känner att du kan... Ja, det skulle jag säga att det har varit viktigt att våga ställa krav och våga vara bestämd. Och där är det ju... vill man ha en förändring så måste man ju faktiskt stå på sig och se till så att den händer. Det är ju, särskilt i politiken, så är det ju såklart många starka viljor, och för att man ska kunna få genomslag så gäller det också att man har en envishet och faktiskt också kan stå för sin åsikt. Och
ja, jag är ju samtidigt väldigt stolt när jag kan se tillbaka på allt det som vi har åstadkommit tillsammans under den här förra mandatperioden. Till exempel alla de 1000 naturreservat som vi har varit med och bildat för att vi har just satsat mer pengar. Och det är ju de naturreservaten som svenskarna nu är ute i och njuter av naturen i. Och det visar ju på hur viktigt det arbetet har varit. Eller att vi har ökat investeringarna för klimatet mångdubbelt just för att se till så att vi kan ta bort alla de gamla oljepannor och andra fossilpannor som faktiskt kan ersättas med nya, moderna, bättre lösningar. Men det är också, det jag också lärt mig är ju att det gäller ju att också kunna vara lite flexibel och hitta nya vägar när det visar sig att den första tanken man hade inte går att genomföra. Vilket måste hända ganska ofta. Ja, men det gör ju det. Både för att man har tänkt sig en plan och sen visar sig att det finns hinder, men också för att samhället förändras så att det finns skäl att helt enkelt hitta en ny väg. Det är väl, ett exempel på det var ju när jag jobbade i kommunpolitiken i Stockholm, så genomförde vi ju trängselskatten. Du kan ju inte vara den mest gillade personen i Sverige då. Nej, i början så var det en hel del motstånd, kan jag säga. De gjorde opinionsmätningar, jag tror att 80% var emot. Men då hade vi bestämt oss för att ja, men det här är en idé som behövs i en stad som Stockholm för att trafiken ska fungera. Och där hade vi ju börjat med att säga att det skulle vara ett flerårigt försök och det skulle vara liksom helt gediget på alla sätt och vis. Jag tror att i slutändan blev det nog 7 månader som vi gjorde det här försöket på. Men det räckte ju också för att visa för stockholmarna att det här gör skillnad. Det fungerar. Det gör att vi faktiskt får en trafik som flyter och att vi kan minska både buller och luftföroreningar och helt enkelt få en bättre stad. Och sen i folkomröstningen som följde så röstade ju en majoritet faktiskt för att behålla trängselskatten. Kul. Och hur har den påverkan idag? Mycket. Absolut. Men har det, för att det känns ju fortfarande att det är så extrema köer, men det är ju, man bygger om slussarna och det känns att man bygger om konstant hela tiden överallt, att det inte flyter på bra, men om man skulle ta bort dem så skulle det vara ännu mer kaos. Absolut. Att det blir köer när vi har ett stort byggprojekt och liknande, det är nog inte så mycket man kan göra åt. Men däremot vet vi ju med säkerhet att hade vi inte haft de här avgifterna så hade biltrafiken varit mycket större och det hade varit väldigt mycket svårare att få trafiken att fungera i en stad som Stockholm. Ja. Det är ju många som nu kommer hit och besöker Stockholm och tittar på hur vi har hittat den här lösningen. Och jag tror att det kommer att komma många exempel i andra städer där man kommer följa efter. Göteborg har gjort det, till exempel. Mm. Men även andra städer runt om i Europa är väldigt intresserade. Mm. Spännande. Alla är intresserade av att få bort trafik och få in intäkter. Som kan användas också för kollektivtrafikinvesteringar till exempel. Så att, det gör ju nytta i båda ändarna. Jag handlade första gången en plastpåse igår. 7 kronor kostade den. Jag bara, jäk, det här var dyrt för en plastpåse. Det är det, absolut. Ja. Men är det meningen att det ska ta att, det här var på ICA, är det meningen att de ska lägga hela skatten på konsumenten? Det är ju en skatt som är gjord för att den ska göra skillnad. Och det är ju för att vi har ett jättestort problem i vårt samhälle och i världen i stort med plastförorening. Ja, men jag tycker att det är bra, för att jag blir ju absolut inte sugen på annan plastpåse igen. Nej, det är ju tanken. Jag såg någon sån här rolig kommentar, någon som skrev att den där jäkla Per Bolund ska få en spänn av mig, jag kommer inte köpa någon plastpåse. Då tänkte jag, yes! Då har vi lyckats, det är det som är tanken. Så att, men jag tycker den är jättebra. Mer sådana konstiga skatter bara som folk blir irriterade på. Så länge det finns alternativ, och det är viktigt att man måste ju kunna ta en papperspåse eller ha med sig en tygkasse eller liknande, men just när det gäller plastpåsar så finns det ju faktiskt alternativ man kan använda sig av. Så att, och där vet vi ju tyvärr att de plastföroreningar som vi har i vårt samhälle och som finns på global nivå är ju ett jätteallvarligt hot mot hela havsmiljön. Jag är ju utbildad i marinbiolog och jag vet ju hur enormt stora skador det här gör för både djur och växtlighet i haven. Så att för att vi ska kunna ha våra fantastiska världshav och en helt unika miljö som de erbjuder och de tjänster som vi får i form av fisk och rekreation och många andra, för att de ska fungera så måste vi ju faktiskt göra vad vi kan här för att minska föroreningarna. Kan du inte berätta lite mer om några bra, men när man hör den första gången, halvknasiga skatter som du skulle vilja föra in, om du bara fick bestämma helt? Ja, men jag tror att trängselskatten var ju en sån som många tyckte var jättekonstig när vi införde den, men som ju faktiskt också har visat sig fungera. Det finns ju mycket runt om i världen också, alltså trängselskatter.
Nej, det är inte så många städer som har än så länge tyvärr. Spanien. Det finns i Singapore och ja, det finns ju vägavgifter för att finansiera nya vägar. Okay. Ja, men det är ju lite grann en annan sak. Där vill man ju inte styra om trafiken utan man vill ju bara just få in pengarna. Trängselskatten i Stockholm är ju till för att man också ska få en trafik som fungerar och flyter. Okay. Mm. Men det finns ju en hel del skatter som man har varit arg på till att börja med men som sen har visat sig leda till väldigt bra resultat. Men kan du inte dra några saker som du har under din huvudkudde som du ska titta på innan du går och lägger dig? Ja, men det är ju ett annat stort problem som vi har. Det är ju att de kläderna vi har på oss, att de innehåller en hel del kemikalier som inte är bra för oss. Och även som är dåliga för miljön där de produceras. Och det där är ju någonting som vi faktiskt också behöver hitta en lösning på. Hur kan vi se till så att kläderna blir en del av ett samhälle där vi faktiskt inte blir sjuka av kemikaliebelastningen? Blir vi sjuka av det, eller? Det är ju, tyvärr så vet vi ju att kemikaliebelastningen, alltså de farliga kemikalierna som vi har omkring oss, påverkar tyvärr vår hälsa. Världshälsoorganisationen pekar på, ja, men det är, man pratar om att både cancer och diabetes och många av de folksjukdomarna som vi nu har är faktiskt kopplade till de farliga kemikalierna som vi har och som vi tar in i våra produkter. Det är så himla speciellt det när man har ett barn och så tänker man på att du ska bara äta ekologiskt, du ska dricka ur den här giftfria flaskan och sen så själv så går det inte. Så framförallt som konsument också så finns det ju inte, man vet ju inte vad, jag är ju på med den här och du är ju på det där, jag kan inte säga så här. Hur mycket gift har den här i sig? Alltså jag har inte den blekaste. Och hur ska jag som konsument ens veta om det? Nej. Och tyvärr så är det i många fall så att för att producera ett kilo tyg så går det ofta åt mer än ett kilo kemikalier i form av olika blekmedel och färgningsmedel och liknande. Så att det är en väldigt stor användning i textilindustrin. Där har vi ju nu på gång också en skatt på farliga kemikalier i textilier som ju inte är tänkt att göra att vi ska sluta köpa kläder, för det behöver vi göra. Men att ge ändå en knuff mot att faktiskt producera kläder som inte innehåller de här farliga kemikalierna och som inte produceras med de farliga kemikalierna. Vi har ju gjort motsvarande också på elektronik, att faktiskt man får betala en avgift om man använder de kemikalierna som vi vet har en farlig påverkan på oss, som är cancerframkallande eller leder till mutationer som då kan vara farliga även för våra barn. Så att, det är viktigt att vi minskar det problemet också. Ja, det tycker jag är jätteviktigt. Finns det någon typ av procent? Jag håller på att kolla på villa och sånt nu, så att då läste jag någonstans att är det över 200 i radon? 200 kontra... Mm. Det kanske var så här 4, du kanske kan det bättre, men 400 kontra 200 i radon så ökar man risken för lungcancer med... Alltså det var så här jättehöga procent. Jag vet inte om 50%, men det var så här stora siffror. Att verkligen så här, är du 30 år i radon på 400 så ökar du risken för lungcancer med... Ja, vi tar dubbelt som exempel, jag ska inte säga exakt, det kan ni googla fram. Men är det så med textiler också? Att går du runt med kläder som har de här typen av gifterna i x antal år så ökar du risken för diabetes, cancer. Har ni sett några sådana studier på det? Ja, det är inte möjligt att göra det kopplat till ett enskilt klädesplagg eller en enskild person. Men däremot vet vi ju för hela befolkningen i sin helhet så vet vi att vi har en alldeles för stor påverkan av farliga kemikalier som påverkar oss i vår hemmiljö till exempel. Man kan ju ta dammet som man har hemma, om man har en damm hemma, så vet vi att det tyvärr innehåller till exempel bromerade flamskyddsmedel som ju också forskningen har visat är faktiskt farligt för vår hälsa. Och det är ju för att man har satt in det i elektronik och att det sen kommer ut i luften och i våra hem. Så att tyvärr så är det så att de produkter som vi idag använder oss av kan ha en negativ effekt för vår hälsa. Och då har ju vi ett ansvar att se till så att vi istället får producenterna att göra prylarna utan de här farliga kemikalierna. Det finns möjligheter, det finns tekniker så att man skulle kunna välja bort dem. Men som vanligt så är det ju ofta billigare att använda det gamla som man har gjort länge och inte göra den här omställningen till någonting som faktiskt är bra för vår hälsa. En annan skatt som är intressant är ju kopplat till att Anders Borg här och då berättade han att om inte jag minns helt fel, att varje människa gör av med 11 ton koldioxid var det per år? Mm. Det är per år, ja. 11 ton. 8 av dem är köttindustrin. Alltså att det är metangasen från kossorna, det är transporter för djuren, det är all foder för dem. Så allt sånt. Så att
en väldigt stor del av miljöpåverkan för klimatet är kopplat till att vi förbrukar och bygger upp de här stora hela köttproduktionen. Borde det inte vara skatt på kött då? Ja, det är ju, jag tror att det där var nog att ta i överkant, men man brukar säga att kanske 20-25% av vår klimatpåverkan kommer från jordbruket, inklusive då köttproduktionen. Sen är det ju transporterna som står för en stor del, kanske ungefär en tredjedel, och också industrin som står för någonting motsvarande. Så att det är ju flera olika källor som vår klimatpåverkan kommer ifrån. Men självklart så har vi ju också en klimatpåverkan kommer, och då vet vi ju att just från jordbruket så är köttproduktionen en stor källa till klimatpåverkande gaser. Så att där behöver vi ju på olika sätt uppmuntra att faktiskt minska köttkonsumtionen, och det som är glädjande är att genom de insatser som har gjort för att få fram mer vegetarisk mat till exempel, så börjar ju nu också köttkonsumtionen i Sverige att minska. Den har stigit under många, många år tidigare, men nu börjar den faktiskt gå ner. Och det tycker jag ju är ett bra exempel på hur man kan hjälpa människor att fatta beslut som faktiskt är bra både för oss själva och för planeten vi bor på. Vi hoppar över på lite lyssnarfrågor. Och då går vi in på... Ja, vi kan gå in på bostäder. Jag kommer att säga att det finns alldeles för lite bostäder för unga som vill utbilda sig. Sen även kan vi sy ihop det med nästa bostadsfråga. Hur ska man göra som ung? Köa, du pratar om hyreslägenheter framförallt då. Eller det är det vi pratar om. Köa som ung går inte. Flytta inte nyproduktion alldeles för dyrt. Vad ska vi göra? Många frustrerade unga har hört av sig inom bostadsfrågan. Ja, men det förstår jag. Och jag är också frustrerad. Problemet som vi sitter med är ju att vi har haft alldeles för många år där man har byggt alldeles för lite. Befolkningen har växt, vi är många fler svenskar, men man har inte klarat av att ha byggtakten på tillräckligt hög nivå. Har man försökt? Ja, det kan man ju diskutera. Nu har vi i alla fall sett till så att vi har fått upp byggandet rejält. Så att nu byggs det ju på, har byggts på rekordnivåer. Så nu har det ju gått ner lite grann nu. Men det är fortfarande mycket mer som byggs nu än vad det har gjorts historiskt. Tittar man till exempel under de 30 åren som har varit, så har man byggt 28 000 lägenheter i genomsnitt, tror jag. Och nu kommer det ju ut uppåt 40-50 000 lägenheter istället på marknaden. Så att det är en annan nivå på byggandet. Men, okay, men det tar ju tid att komma ikapp. Så att det är ju det som är problemet. Vi måste ju också se till så att man bygger mycket under de kommande åren. Och har rimliga priser på dem också. Ja, och det är ju... Jag läser att snittet på en hyreslägenhet är 6 000 kronor. Och där har ju vi nu gjort en mycket mer aktiv bostadspolitik, där vi går in med flera miljarder varje år i stöd, investeringsstöd, just för att bygga hyreslägenheter som har en rimligare hyresnivå. Det är ju ofta små lägenheter som passar bra för unga, och där man också nu har bestämt att man ska rikta en del av dem, var åttonde lägenhet, till just en ung person eller en person som behöver extra stöd för att kunna få en bostad. Skulle det kunna vara någon som är ensamstående och med flera barn, eller vad är det för typ ja, av? Till exempel man har en barnfamilj som inte har ett rimligt boende. Det är inte rimligt om man ska behöva bo på gatan eller hela tiden behöva flytta runt, och där kan man då kommunerna genom de här lägenheterna faktiskt ge en långsiktig lösning. Okay, men tror jag att förutom det som vi kan göra från statens sida, så har ju kommunerna också ett ansvar där, och där tycker jag att det ändå är bra att många kommuner ändå har särskilda lösningar riktade mot unga människor. Till exempel här i Stockholm så finns det ju sådana här ungdomskontrakt som gör att man ändå faktiskt kan få tillgång till en lägenhet utan att behöva stått årtionden i bostadskön. Så att det är en svår och jättetuff situation för många unga. Men var är vi nu då? Vi säger så här, hur många är det som letar boende av, ja, vi kan ta unga och ja, hela bunten. Alltså, hur många är det som behöver boende och hur mycket ligger vi back? Det låter som en enkel fråga som man skulle kunna svara på när som helst, men det beror ju lite grann på just hur man ser på bostadsbristen. Jag har faktiskt gett ett uppdrag till Boverket att kartlägga hur det ser ut i olika delar av landet, för att det är ju i en del kommuner så kanske det är några äldrebostäder som behövs som man har brist på. I andra så är det mer en generell bostadsbrist där både unga och äldre har de här utmaningarna. Så att vi behöver få bättre underlag, men det är också svårt att svara på, för att ta bostadskön i Stockholm till exempel. Där kan man ju inte säga att alla de som står där och väntar på en bostad
inte har någon bostad idag, att de har en akut bostadsbrist. Utan de flesta har ju ett boende. En del har det där mer som en försäkring eller kanske som en investering för framtiden. Att man tänker sig att någon gång kommer jag kunna få ett kontrakt via bostadsförmedlingen. Man har lärt sig det att man ska ställa sig så tidigt som möjligt i bostadskö. Det har ju man blivit inpräntat sedan man var liten. Mm. Och att det är sinnessjuka långa köer. Ja, men det är ju det. Och lite grann också just på grund av att det är många som har tänkt på det sättet. Där är det ju klart att, där tycker jag ju att det känns rimligt att prioritera de som faktiskt har en mer akut situation, som faktiskt inte kan planera sin framtid för att man inte har ett boende som funkar. Jag tycker att den här frågan som du har ställt också... Lisa, vad ska man göra? För att nu sitter många här och lyssnar så här, och de bara, alltså jag fattar ingenting. Mm. Vad är det jag ska göra? Hur är det? När kommer den här personen som har skickat in det här, när kommer han känna sig nöjd? Eller hon? Och kommer det vara om du och jag ska sitta om 10 år också, kommer vi sitta med samma typ av problem? För att det har ju ändå varit, under de här 30 åren så vet jag att varje år och så är det här en av de största frågorna. Mm. Så att det är inte så att man kom på det nu bara, oj, vi måste bygga mer. Det har ju... Det var en av de största frågorna när jag skulle flytta hemifrån och börja ett vuxenliv också. Så att det är någonting som vi tyvärr har levt med under alla år. Kan man lösa det ens? Tror du? Det vi kan göra är ju att se till så att vi nu har en mycket högre byggtakt. Så att vi bygger åtminstone i takt med befolkningsökningen, men helst ännu mer så att vi kan börja och liksom minska problemet snarare än att öka det för varje år som det har varit tidigare. Men det är ju inte... Jag skulle ljuga om jag satt här och sa att det fanns någon snabb lösning, en quick fix på det här problemet. För det är ett problem som inte kan lösas bara omedelbart. Däremot så behöver vi ju fundera över flera olika vägar framåt. Byggandet kommer ju inte hjälpa alla, det kommer ju hjälpa på lång sikt. Men jag tycker till exempel att ha någon form av bosparande där man också ger ett stöd för den som sparar till en insats skulle kunna vara en väg för att fler skulle kunna då förverkliga drömmen och kunna få ihop sin insats för en lägenhet. En annan variant som jag tycker är intressant att titta på, det är... Jag får bara stanna här en sekund bara. Så hoppar jag på den andra varianten sen bara. Så att jag märker, alltså det jag bara märker, jag tycker verkligen synd om den nya generationen som kommer. För när jag köpte min första bostad så var det här uppe på Gärdet, en 40 kvadratare, kostade 1,6 miljoner. Jag fick ta då av banken bara rakt av 95% i lån. Och sen så tror jag att det när jag sparat ihop till 70 000 själv. Men jag hade jättemånga vänner som tog 100% i lån. Mm. Och då var det inte alls samma amorteringskrav som var idag heller. Nej, bolånetaket är ju framförallt satt en gräns för hur mycket man får låna upp till av lägenhetens värde. Ja, och så att det var ju mycket lättare för mig i det läget att komma in på bostadsmarknaden än det är för de unga idag. Jag hade ju mycket mer verktyg att jobba med. Samtidigt så är det ju att ha den typen av väldigt hög skuldsättning är ju också en risk. Och så är det. Det är ju många som har haft synpunkter på amorteringskraven och bolånetaket. Men tittar man just på när vi får en sån här samhällskris som vi har nu, då är det ju också ett stort värde i att hushållen, man har amorterat, man har byggt upp en buffert så att man faktiskt har en marginal i ekonomin istället för att ligga med nästan precis över eller i värsta fall under vattenytan. Och den bufferten är ju många som nu har jättestor nytta av att man inte... Till exempel om man blir av med jobbet att man inte behöver sälja sin bostad omedelbart och ibland tvingas sälja till lägre pris som man har betalat och sitter kvar med lånen och kan då riskera att ha också skulder som man har kvar för många år framöver. Och det är ju såklart en helt fruktansvärd situation i att hamna, särskilt som ung person. Så att jag tror att det vi istället ska göra är att försöka hitta andra vägar för att hjälpa de unga att komma in på bostadsmarknaden. Bosparande nämnde jag ju som ett exempel. Ett annat som jag tycker är intressant, det är man kallar för ungbolån. Vi har ju idag CSN-lån till den som vill studera. Det är ju ett lån som man tar för en investering för framtiden helt enkelt. Men där tycker jag vi behöver fundera på, kan man göra något motsvarande också när det gäller bostäder? När man ska ta första steget in på bostadsmarknaden, att man då kan ha väldigt förmånliga lån som gör att man faktiskt kan ta det här klivet in och precis som du säger, kan staten ta en del av det, ja, då kan ju bankerna ta resten och så kan man faktiskt få en chans åtminstone. Vi har en annan fråga om corona. När tror du att allt är över? Oj, ja, jag önskar att jag kunde ge ett bra svar på den frågan. När tror du att jag tror också den här frågan allt är över. Den signalerar igen också att vi kommer att komma tillbaka till precis samma läge som vi var innan viruset slog till.
Där tror jag att man ska faktiskt fundera, kommer det att hända? Kommer vi att göra allt på precis samma sätt? Eller kommer vi att hitta nya, kanske till och med bättre lösningar efter det här? Jag tror att många har ju nu prövat på att distansarbeta som man inte hade någon erfarenhet av förut. Många av oss är trötta på det också, så att man längtar nog många tillbaka till kontoret. Men det visar också på att den här möjligheten faktiskt finns. Och det kanske gör att många kommer att jobba kanske en dag i veckan hemifrån istället för att varje dag pendla in till jobbet. Jag tror också att våra resmönster kan mycket väl förändras. Det är ju såklart värdefullt att kunna resa runt jorden och att kunna besöka spännande länder och liknande, men nu har vi också sett att det får ju också effekter i risker, till exempel att man får en smittspridning som går väldigt snabbt. Och där kanske också kommer att vara mera tryck på att semestra på hemmaplan, uppleva allt det fantastiska som vi har i Sverige. Ja, det finns många olika sätt. Jag vet ju att det är många som nu har börjat söka sig ut i naturen och är ute i våra naturområden. Och det har jag sett när jag är ute också, att det är nästan kö på en del ställen för att det är så många som vill vara ute och uppleva. Fågelskådning. Fågelskådning ökar också. Så att det är ju, jag hör att alla husbilar är fulla. Ja, men det hörde jag för ett bra tag sedan också. Men allt är bara så här tokboka. Det finns inte en husbil att få tag på i Sverige. Men till det, då kan du inte säga så, men har inte ni måste ändå ha beräkningar på det. När ni räknar på att här kommer vi gå tillbaka och sen också med alla typer av stöd. När är en viss typ av... hur ser det ut om ett år i Sverige kontra idag? Kan du svara på den frågan? Det kan säga är vi har ju scenarier såklart. Ja, ni har scenarier. Och sen vet jag också att allt kan flyga åt alla olika håll. Men ni är ändå så pass mycket... ni har så bra stab och så mycket bakom er. Så att... Ja, men i det scenariot så räknar vi ju med att vi kommer att ha ett rejält tapp i år 2020, men att vi kommer att studsa tillbaka i ekonomin redan 2021. Men det är ju, ska jag också säga, det är ju ett optimistiskt scenario. Och det gjordes ju också innan vi hade lika mycket kunskaper som vi har idag. Så att där finns det ju en oro för att vi kanske kommer att ta längre tid innan ekonomin återhämtar sig. Det beror ju väldigt mycket också på de insatser som vi kommer att göra framöver. Gör vi till exempel ett stort stimulanspaket med gröna investeringar som jag vill se, där vi bygger nya bioraffinaderierna för att producera bränslen som kommer från svenska skogen och jordbruket istället för från Ryssland och Saudiarabien, ja, då kommer ju det att göra att vi får en snabbare återhämtning än om vi inte gör det. Bygga ut den förnybara elproduktionen, vindkraften till exempel. Så att där finns det ju mycket vi kan göra också som kan lyfta svensk ekonomi. Men det scenario bygger ju på också de globala scenarierna som finns kring ekonomin, och där är ju Världsbanken och Internationella valutafonden som gör sina bedömningar, och de var ju ganska optimistiska tidigare kring just att det kan faktiskt bli en snabb återhämtning, men jag skulle inte bli överraskad över om de blir lite mera pessimistiska och att det kommer att vara ett mer utdraget förlopp, att det kommer att ta längre tid att komma tillbaka. Nu kör vi lite, det här får bli snabb fråga i alla fall, för nu går jag in på framgångsfrågor. Men bästa lärdom som du någonsin fått? Bästa lärdom som jag någonsin fått? Någon som har sagt något, eller du har tagit med något citat som du lever efter, eller? Ja, men ett citat som jag tycker är väldigt bra, det är, jag tror det var Tage Danielsson som myntade det. Han sa att utan tvivel är man inte riktigt klok. Och det är ju, tror jag, särskilt i politiken så är det lätt att hela tiden vara tvärsäker och hela tiden komma med de där otroligt säkra uttalandena. Men det är ju också faktiskt så att vi måste också ta in andras information, andras synsätt, och att faktiskt också våga ifrågasätta den här linjen och just faktiskt fundera över att det kan finnas alternativ. Man kan hitta ett annat sätt att lösa problemen som kanske är faktiskt ännu bättre. Så att också våga och ge sig själv utrymme att tvivla och att helt enkelt tänka, finns det ännu smartare lösningar? Vilka misstag har varit mest lärorika för dig? Men jag skulle säga att i politiken så är det ju när man har just försökt att genomföra ett system och sen fastnat i att det ska vara på just det sättet, och då kört in helt och hållet i väggen och inte fått kommit framåt. Så att där är ju någonting som jag har lärt mig under de åren som jag har haft i politiken, är att hela tiden försöka och ha den här flexibiliteten, och att visar sig att en väg är
trög, då måste man försöka hitta en annan väg istället. Och, måste man släppa lite stolthet också? Ofta? Ja, men det tycker jag, det måste man kunna göra faktiskt. Det är väl, ett exempel är ju, vi har ju kämpat som för Miljöpartiet från att göra det bättre för just nystartade företag och framförallt då startups som också har en stor innovationskraft. Och där har ju ett sånt önskemål var att man skulle kunna ha personaloptioner, att man skulle ha rimliga skattevillkor för att kunna faktiskt dela med sig av en del av företaget till den som man rekryterar. Det är också viktigt för att kunna få in de hjärnorna som man är beroende av för att kunna utveckla företaget. Där hade ju vi en plan som vi hade liksom gjort ganska detaljerad och uppspaltad så där, exakt hur den skulle se ut. Men där, just för att vi också kunde vara lite flexibla och lyssna till andra, så jag tror att hade vi hållit fast vid exakt det systemet så hade vi kanske inte fått framgång. Men nu lyckades vi i de förhandlingarna att ändå komma fram ett lite annorlunda men ändå otroligt bra system som gör att nu är det många företag som kan använda sig av personaloptionerna och har jättestor nytta av det. Mm, superkul. Om du skulle förlora allting idag och bli arbetslös och sen så har du inte kvar de kontakterna som du har heller, vad hade du gjort då? Ja, det jag tror jag inte kommer förlora någonsin, det är ju mitt engagemang för att göra vad jag kan för att göra den här världen till en bättre plats. Och det är ju, min bakgrund är ju att jag läste till biolog och mitt engagemang kom ifrån att jag såg hur miljön förstördes framför mina fötter. Hur haven blev grumligare, fisken blev förgiftad så man inte kunde äta den. Och det engagemanget kommer jag bära med mig oavsett vad jag gör. Men det kan ju få utlopp på många sätt. Just nu är det i politiken, men man kan ju till exempel starta ett cleantech-företag och hitta de smartaste lösningarna för framtiden. Eller gå med i en organisation som driver på för bättre miljölösningar. Så att där tycker jag, jag tror att det finns många sätt att jobba för en bättre planet. Det känns som när jag hör det nu att det är sånt här du eventuellt kommer syssla med efter politiken kanske? Ja, men jag tycker ju att just företagande är någonting som jag har en enorm respekt för och jag ser ju hur företagande inte bara är ett sätt för att skapa en bättre tillvaro för sig själv, utan att det är många som nu startar företag också med en vision om att göra världen bättre på många olika sätt. Och det tycker jag ju, det tycker jag är otroligt inspirerande. Och det skulle jag gärna vara en del av. Mm. Är det du känner att du skulle vilja, att du har som, har du tänkt på det någon gång när du ligger på din dödsbädd, hur du skulle vilja se tillbaka på ditt liv? Då tror jag att jag kommer att framförallt värdera den tiden som jag har haft med mina nära och kära och också att komma ihåg att arbetet är ju inte allt, utan det finns väldigt mycket annat som ger värde i ens liv. För mig så är ju till exempel naturen en otroligt viktig källa till inspiration och lugn och trygghet, och att hitta tiden för att också vara ute i vår fantastiska natur, det är någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Kan du krama träd ibland? Och gå? Det brukar jag göra. Det ger också kraft faktiskt. Mm. Men vad gör du i naturen då? Ja, men det är ju ut och vandra, plocka blåbär, svamp, krama träd. Ja, det är allt möjligt faktiskt, blandat. Fågelskådning också, eller? Ja, jag tycker jättemycket om att både lyssna till fågelläten och titta på. Det är ju otroligt lätt ofta. Man behöver bara ta sig ut utanför huset för att faktiskt se ibland ganska spännande fåglar. Så att, det är ju en upplevelse som ligger väldigt nära för många människor. Jag hoppas att det är fler som tar chansen att ge sig ut och uppleva det fantastiska som naturen också har erbjuder. Har du bestigit berg eller? Ja, Kebnekaise har jag varit uppe på. Så att, men det är ju inget högt berg om man tittar internationellt. Men det är ju ändå en häftig upplevelse. Jag körde Kilimanjaro för 3 år sedan. Mm. Och det var häftigt, man går igenom så många olika klimat där också. Ja, just det. Det var dock ganska tufft också med när man kom upp så här. 4, det var 5 och 8, 50 eller sånt. Precis. När man var uppe över 5000 så var det rätt. Ja. Det går ganska snabbt också. Man hinner inte riktigt akklimatisera sig. Vi gjorde det typ på 5 dagar, 4 ja, dagar. Just det. Men det var ju, det är verkligen en häftig upplevelse. Ja, jag håller med. Det är ju bara ett exempel på vilka fantastiska upplevelser man kan få i vår natur. Då har vi ett ansvar också att göra vårt för att hjälpa den. Mm. Nu skulle man rekommendera alla att göra någonting 10 minuter varje dag. Vad skulle det vara?
utan tvivel att cykla. Det tycker jag är faktiskt fantastiskt. Det som är fantastiskt är ju också att det är ganska lindrigt för kroppen, så att man kan göra det även långt upp i åldern. Det finns oftast, de flesta har en cykel som man kan ha tillgång till. Ett otroligt enkelt sätt att få lite motion. Och dessutom så är det ju ett fantastiskt bra transportmedel. Så man kan ju ta sig till de flesta delarna av till exempel en stad som Stockholm på rimlig tid. Mm, verkligen. Hur ser framtiden ut för dig nu? Ja, nu är det ju extremt mycket fokus på att rädda liv. Att se till så att vi kan göra allt som krävs för att samhället ska kunna stå upp för hälsan och för att hjälpa människor som nu har råkat ut för coronaviruset. Men sen också att göra allt vi kan för att rädda svenska jobb och svenska företag ur den här krisen. Sen så kommer vi ju också ha mycket fokus på att när vi samtidigt räddar coronakrisen, så måste vi också rädda de långsiktiga kriserna. För där vet vi ju tyvärr att lyckas vi inte vända miljöproblemen och klimatproblemen, då kommer vi ju tyvärr att vara i ett permanent krisläge. Då kommer ju det som vi har upplevt nu under de här månaderna vara det normala. Och där vill jag inte hamna, och jag vill att vi gör allt för att hindra att det händer. Stort, stort tack att du kom hit, Per Bolund. Om det är så att man vill komma i kontakt med dig eller veta mera, hur gör man då? Ja, men det är ju, det bästa är att skriva till mig på regeringskansliet. per.bolund@regeringskansliet.se. Strålande. Stort, stort tack att du kom hit. Tack så jättemycket. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det, och även subscriba på kanalen, så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.